Fy fan! Det är Daniel som gjorde det i mitt kaffe för ögonen. Jag säger det, bra tack, äntligen. Vänta. Varför står det att det var Klemp som reportade kroppen? Pass. Och Daniel stod bredvid? Det betyder att det är shapeshift. Exakt, tack. Hallå och hjärtligt välkomna allihopa till ännu ett Among Us avsnitt. Hallå. Idag har vi aktiverat shapeshifter. Och det innebär alltså att en imposter kan shifta till någon av crewmatesen och döda någon annan. Så det blir rörigt så in i bänken. Så det blir lite mer komplicerat nu. Men ni fattar va? Nej. Vi kör igång va? Ja. Lycka till allihopa. Game nummer ett. Kom igen nu! Varför blir man alltid lite pepp? Så ja! Men staxen! Vad fan är Olof? Japp, då kör vi. Alltså, nu vet jag att det riktigt var Staxen. Jag är riktigt dumt nu. Jag vet inte vad jag gör. Helvete vad folk. Staxen, vi får nog. Okej. Igen du, igen nere. Vad gör vi nu? Jag har varit med Staxen hela tiden. Navigation. Hjälp mig nu, electric. Var för kroppen? Kroppen låg vid storage där man tömmer soporna. Vart, alltså längst ner till höger i storage, eller? Det är där man tömmer. Ja, exakt. Jag var med Swill. Jag var där nere och hittade kroppen, så jag vet inte jag. Jag var med Swillin och Jolion, vad heter det, i Reactor i slutet. En liten synpunkt bara. Ja. Klämp. Det mötte jag i admin och du kom som jag från storage i och för sig. Men du råkar inte döda någon, eller? Nej, jag gick ju från electrical upp genom storage bara direkt. Jag gick inte ens förbi där nere, in till admin. Vad, Sjögren, vad, du var ju admin alltså? Jajamän. Mm. Vad gjorde du då? Jag laddade ner sån här film. Inte igen. Var det en... Jag vill säga, det var de här filmerna, ja. Vuxen. En vuxenfilm. Ja, så att, men jag har bara mött Klemp. Ja. Och vi möttes där och det var trevligt liksom. Jag har ingenting att tillägga. Ja, vi kramades lite och det var mysigt. Okej. Okay. Vänta, vart är Lukas då? Va? Vart har du varit? Jag var i electrical och så sprang jag upp storage och upp via weapons. Via storage i weapons? Nej, men alltså upp kafeterian och sen weapons. Ja, weapons. Sprang förbi mig eller hur? Ja, jag var med Staxen nu i slutet. Alltså, tasken går väldigt snabbt. Vi är redan över halvvägs, så vi är klara. Ja, exakt. Så... Vi köttar på. Yes. Okej. Okay. Jag är bara nyfiken på en sak. När Reactor gick av så mötte jag Olof i kafeterian. Och han springer åt raka motsatsen. Vet du vad? Det glömde jag ta upp, för du... Du stod still väldigt länge i kafeteran. Ja, men det var bara för jag behövde gå på toa, så jag gick på toa. I spelet? Nej, men alltså i verkligheten. Nej, jag skojar. Jag var still under den tiden jag var där liksom. Ja. Okay. Olof, vad gjorde du på toaletten? Danne. Förlåt då. Alltså, ni skriver till mig, prata inte så mycket, eller säga ovanligt tyst om imposter. Nu handlar det ju bara om att flaska på liksom. Uppdragen, jag vet inte, jag måste döda någon här borta nu och vänta snabbt så in i helvete. Vänta, jag ska ta stäng dig.
Vänta, vad hände där? Vem var det som stod i reaktor? Det var, jag stod och gjorde den där tasken där man skulle så här, klicka i minnestasken där man såg några grejer och så skulle man klicka i vad som hände. Okej. Okay. Det är Fregge som pratar. Nej, det är Lubi. Jag kom... Vänta, vem var det som pratade? Jag kom... Ja, men det är ju bara du som står i reaktor. Då måste du sett någonting. Ja, men alltså, jag stod och gjorde quest så jag såg inget. Men... Du måste ju sett någon innan du gjorde det. Kroppen låg precis vid... Där måste du sett. Sluta! Vadå, den är precis bakom dig? Ja, jag såg inte. Nej. Alltså, okay. Det kan ha varit Olof. Nej, jag är inne i medbay. Ja. Det låter lite sysslar. Ja, jag är klämd med Olof. Jag måste bara fråga en sak. Det var någon som sa att de downloadade förra rundan också i admin. Vem var det? Daniel var det. Det var Daniel som sa det, va? Var det den första? Vad gick du dit först och ladda ner? För att sen gå vidare och ladda ner någon annanstans? Alltså det är alltid två när man downloadar. Alltså ja. Två. Men då, hur mycket har du spelat där egentligen? Ja, det undrar jag också. Men det är ju alltid den. Men det är, alltså, det är ju headquarters, så den måste man ju alltid gå till sist. Alltså, det vi borde göra är typ rösta ut Louis och göra våra två sista task. För det är bara två task. Ja, det är sant. Jag är klar med mina i alla fall. Jag såg bara Lukas och vetter det, Julian där. Ja, jag har en kvar. Nej, men vad? Hur i helvete? Alltså, jag tänkte att jag hade en plan där. Men vi måste vara två. Let's go. Fan, Lukas. Ja, det var Lukas. Ja, det var jag och Lukas, helvete. Det var self-report där till och med. Men hur fan skulle vi göra det snabbare strax sen? Ja, jag vet inte. Det var alltså, fan... Det var rövsvårt. Ja, det var det. Vi borde sänka ner kill cooldown eller... Ja. Ja, det måste vi göra. Ja, verkligen. Ja. Ja, jag trodde fan jag skulle bli jämn alltså på riktigt. Okej, nu kör vi. Nu behöver vi inte ljuga. Du var inte mutad där, Lukas. Du är inte mutad, Lukas. Vad fan. Nu behöver vi ljuga. Kom igen! Exakt. Tänk om det hade kunnat vara världens smartaste grej. De vet ju inte om jag bluffar. Åh, det är så smart! Det ska jag göra nästa gång. Ja, nu vet de ju att jag inte är med. Skitsamma, vi... Han får döda mig snabbt. Skitsamma. Det går bra ändå. Hoppsan, Nisan. Oj. Ja, jag hittade Lovi i Empress till Electrical, men jag har inte sett någon. Jag hade sprang själv hela högervarvet. Jag var precis där. Men fan, jag kommer inte ihåg vem jag såg. Ja, vem var Electrical till för? Jag var precis där, men jag gick ut. Jag var också där, men jag är i Lower Engine. Jag lämnade honom precis. Vem var med mig i Electrical? Det var väl bara vi tre. Var det Olof skriver i chatten? Och Lovi. Vart var Julian då? Han kom ut ur Discord. Ja, okej. Va? Men om vi gör så här nu ska vi styra upp det här. Lukas, du har redan försagt dig. Du är godtrogen, jag är godtrogen. Två är döda. Det skulle ju kunna vara världens smartaste drag också. Kan vart. Men Olof, dig såg jag hänga runt med mig i O2 Navigation eller vad det var. Så att du är hyfsad grön också. Vad har vi kvar? Staxen, Klamp, Svelin, alltså, Staxen har ju en förmåga varje gång han är imposter också att... Alltså det är ju helt knappt tyst ni andra, du brukar ändå prata lite. Alltså jag trodde ju som förra runda trodde inte alls att det var du. Nej. Men... Jag är lite sus på Svelin och Klemp. För de var Electrical. Ja, vi var precis där. Ja. Jag menar, vi gick ut och du gick åt motsatta hållet. Jag gick
Han gick liksom motsatt håll åt mig. Alltså, jag erkänner att jag var med honom i Electrical, men jag lämnade honom precis. Mm. Vi fyra var ju där. Vi såg någon uppe i kafeterian annars. För jag menar, det är ju lätt förvänt fram och tillbaka där, om det är någon som har sett honom i kafeterian. Jag gick ju upp till kafeterian, eller vart är jag? Jo, jag är mitt i kafeterian. Men Big Chunk, du såg ingen, alltså när du var på väg dit? Nej. Vi måste rösta ut någon. Ja, för alltså det är, vi har liksom jättelite task gjorda också. Så, jag kör. Rösta. Vem kör du på? Ja, ska vi skjuta fritt här nu? Vi skickar någon. Det där är ju ett dumt move. Det är ju... Ja. Jävlar vad spridda skurar. Två på mig, det känns. Varför är den på mig? För du sa i början. Shit, det är alldeles för mycket. Det är alldeles för mycket task nu kan jag tycka, men det är för att man är crewmate. Såklart, det var vi som har tasks. Men nej, jag vet inte vad jag säger. De jobbade på förra rundan när man var imposter ändå, alltså. Tyckte det gick jävligt snabbt. Fy fan! Ja men, så jävla skönt att man såg nu i alla fall. Vem var det som var jämte mig? Det var jag, men det var ju Daniel som gjorde det mitt framför ögonen. Jag säger ju det, bra tack, äntligen. Ja. Äntligen. Det var Daniel som gjorde det mitt framför. Vänta. Jag förstår du att det var Klemp som reportade kroppen. Pass. Och Daniel stod bredvid. Det betyder att det är shapeshift. Exakt, tack. Oh, tack. Jag kom precis ner genom lower engine. Nej men vänta lite. Vänta lite Andrew, det blir jätteröligt. Jag såg ju kroppen. Jo, rösta ut Klemp först och sen så har vi Svelin. Jag kom precis ner. Men jag stod ju där med. Nej men vänta lite, alltså, han är helt oskyldig. Och han är kast på spelet. Daniel, var det shapeshifter? Du, ja, det var shapeshifter. Vänta lite här nu. Daniel, vad var det som hände när det blev shapeshifter? Vad fick du uppleva? Vad hände? Jag fick inte det. Jo, men det var ju någon som tog över din kropp och dödade personen. Jag har inte dödat någon. Nej, alltså Lucas, men blir Daniel en annan då? Man ser ut som Daniel. Jaha, är det så det funkar? Ja. Om man byter namn. Ja, det kommer upp ett nytt. Exakt. Men vänta, varför står det då att det var Klemp som reportade? Jag fattar ingenting. Ja, för att han shapeshifter så reportade antagligen. Kan jag få försvara mig i alla fall? Jag gick ner genom lower engine. Jag ser Linn och Lucas stå vid kroppen. Och Daniel då. Klemp. Ja, jag såg ju Daniel döda, trodde jag. Ja, nej. Klemp, jag hör att du skrattar lite nu. Jag förstår inte vad du menar. Ja, det var. Köp. Vilar det då? Ja, men det är så jävla snyggt ju. Och en röst på mig. Det är så jävla snyggt. Åh, jävla vad rörigt. Ja, det här var jobbigt. Herregud, vad är det som händer? Kom, sabotage. Nu borde man bara vara... Alltså istället för att göra task nu ska man inte bara försöka... Ja, exakt. Klära ut det här. Okay. Jag vill bara ta en diskussion med nära och kära. Och Linn. Ja. Du är inte så jävla snabb på att springa och göra dina task. Du. Varför står du kvar i kafeterian i 10 minuter? Jag tänkte också klicka på. För alla, vi var ju så himla rörigt innan. Så jag vill fatta fortfarande det här med shapeshift-grejen. Varför han klämt... Jag trodde ju att det var Daniel. Jag fattar fortfarande inte. För sen var vi så här att ni alla sa att ni skulle rösta ut mig. Så jag vill ju klicka på den knappen just nu. Men man kan ju tycka... Jo, det kan man ju. Vänta. Du, så där brukar jag också låta, du vet, när jag bearbetar tankar samtidigt som jag ska lösa en bajsnödig situation. Men vänta lite bara. Linn, du står kvar och du vill trycka på knappen för att du vill försvara dig så att vi pressar ut dig så allt det där. Ja. Men innan jag hann trycka på knappen för cooldown, då sprang ju du därifrån. Du sprang ju därifrån och var 5-6 sekunder kvar av den här knappen. Ja, liksom. Men det var ju också, man såg ju att det blev fel på communications. Och då kan vi inte ställa task heller. Nej, men du måste ändå... Vem var det som blev dödad förra rundan, Lucas, när du såg på? Det var ju... Men fan, var det gjort? Nej. Det var Big Chunk. Ja, det var Big Chunk. Ja, Big Chunk, ja. Visst. Ja. Det var ju Daniel då. Jag tror att Svelin också var
imposter. Exakt. Så då la någon en guardian angel på dig, tror jag. På vem? På mig? På Lukas, ja. Nej, du menar att de försökte först på mig? Det kan inte jag märka, ja. Nej. Nej, men vadå, guardian angel? Det är ju någon av oss, då hade man väl sagt att man var det, eller? Alltså det är en... Jag vet inte hur det funkar. Fast nej, okej, nu sätter jag ner foten här. Jag såg lika mycket, så då är Lukas och jag var ju lika två, vad ska man säga, lurade av att det var Daniel tills ni förklarade. Och då gick jag ju också på klämp. Men vi, alltså det var ju antagligen klämp. Ja. Och då skulle han kunna döda dig när som helst, det är electrical. Jag behöver inte klära Daniel. Det var ju någon annan. Det var ju, Lukas kom ju också upp dit och... Big Chunk. Men vet du vad jag sa? Baserat på den situationen, hur du reagerar och så, Svelin. Det kändes som att du... Det kändes som att du ljög. Och sen, nu står du still liksom och drar igång någon sabotage. Springer jo, det, alltså, jag är ganska säker på att det... Jag är ganska säker på att det är du. Jag vet att alla är på mig. Jag är ganska säker på det. Ja, jag tycker definitivt, gänget, att vi ska rösta ut henne. Sen tycker jag att Staxen är ovanligt tyst. Det gillar jag inte. Men det är för att jag tänker väldigt mycket. Är det allt du har att säga när jag säger så? Det är så bra. Men Sakran, kan du inte tänka lite högt igång då? Nej, det vågar jag inte. Vad fan? Nej, men vänta lite. Ta ett möte. Det är ju Staxen. Det var inte klämp. Eller? Jo. Oh, yeah. Jo, jag menar det. Fan vad gött. Åh, vad jag tappade. Staxen, du får inte göra så. Alltså det, jag är så dålig på imposter fortfarande. Alltså det. Nej, det var ju skit. Det där var jag dödade inte en person, jag dödade inte en enda kotte. Nej, men det var alltså A for effort liksom. Åh herregud, herregud. Alltså jag bara stod på kroppen som Daniel och så bara, varför reportar ingen? Jag tänkte precis reporta, men jag råkade klicka på sabotage först. Jag bara, fuck, nej, fel. Uff, rörigt alltså. Åh, så där. Åh, du shapeshifter. Nu ska det gå snabbt. Vent, report, use kill. Fan, vad är oddsen att inte bli nu då? Vänta. Okej, jag måste testa en grej. Hey, vad händer nu? Bort. Hallå? Hallå? Två. Lukas. Ja. Räknar inte med att jag skulle komma in där eller? Vadå? Vad hände? När du högg huvudet av Lind. Nej, det var shapeshifter. Okej, vart var du då? Jag stod ju för reagera på så är du jävligt. Det Lukas, du svarar inte med att försvara dig, försöka förklara. Du svarar med kassa anklagelse på första bästa namn du ser. Varför gör du det? När du mördar folk? Nej. Jag inte bättre att erkänna direkt. Säg bara vart du var. Hur visste han att det var typ shapeshift direkt eller vad ska jag säga? Nej, men för att Big Chunk sa ju att han dödade någon. Och då sa han att det var shapeshift. Men Lukas, vart var du då? Jag såg att den Lukas som började i början sprang i höger. Ni skojar! Jag var i Shields. Nej. Jag såg det. Varför säger du nej för Ja. Varför säger du nej? Var du i Shields eller vadå? Jag var precis utanför Shields. Jag var precis på... Nej, fast jag var i Shields. Det kan jag säga. Nej, Lukas. I slutet var Freggy admin. Men Nugget var där innan. Nej, jag var i Shields. Eller va? I slutet. Jag såg dig i admin dock. Ja, det gjorde jag också. Men så är det Lukas och Freggy. Du har ju... Har du försökt dig nu? Vem? Och du vet, har du försökt dig? Han svarar med ett tyst. Nej, jag kan säga så här. Jag var längst ner i Shields. Jävla sus. Du är så jag tänkte fel. Okej. Ja, rösta ut Fregge bara. Det är inte jag, men rösta ut dig. Lukas. Nej, det är inte... Försvarstal. Vad ska jag säga? Alltså, vad fan ska jag säga? Jag vet inte vad jag ska säga. Vem har du röstat på, Lukas? Vem har du röstat på då? Jag orkar inte. Ja, men jag orkar inte. Alltså herregud. Oj vad. Så dåligt taskig timing va. Kom igen nu. Ja, jag är den enda. Ja, men okay. Ut med Fregge nu då. Helvete. Det var ju tre på Fregge, då är du ju. Ja. Ut med inte är imposter.
Vad gör du? Vadå, du kan inte göra så? Jag skulle ju hålla käften. Och sen säga, vadå, jag har inte gjort någonting. Det måste ha varit en shapeshifter, för jag var inte där. Din jävla idiot. Nu hämtar vi Julian och ser om han löser det här. Det har varit så jävla imponerande. Ja, men jag blev nervös. Nej, jag hade inte tänkt nervös kanske jag inte var, men jag hade inte tänkt igenom det. Jag skulle ju bara vara helt cool. Vadå? Jag har inte räddat någon. Snackar du om? Varför skulle jag döda någon framför någon annan? Exakt. Där har du argumentet. Så skulle jag ha sagt. Så ja. Snyggt. Bra, Julian. Ska vi se om han läser det här. Okej. Det var väldigt dumt. Vi anklagade han lite tidigare. Och ja, så men då var det ju inte han. Nej. Och så går han och dödar han vår enda troliga alternativ. Det är lite intressant. Ja, vad dumt. Det var väldigt intressant för dig. Fregge. Ja. Få höra. Kroppen låg vid kafeteria. Precis. Alla kommer tro att Fregge ljuger nu. Från storage så är den precis typ i mitten där. Eller vad man ska säga. Alltså i gången där mellan kafeteria och storage. Ja, precis ovanför gången till storage och kafeteria. Ja, okej. Då borde jag ha sett den. Jag satt på camps. Satt på camps? Men det var ju också den depliter. Ja, men jag satt och kollade på camps. Jag är klar med mina tass. Om den är precis ovanför kafeteria. Man har ju inte camps i kafeteria. Du sa väl igång mellan storage och kafeteria? Nej, precis ovanför. Alltså, okay. Jag sa fel från början. Ja. Okay. Men jag såg Big Chung och det var några som hängde på honom genom Upper Engine förbi Medbay typ. Vad var det? Om jag får bara ställa fråga. Julian, kan du säga hej? Hej, hej. Vad är ditt försvar? Jag har inte hört det så mycket. Eller har jag gjort det? Jag har blandat ihop rösterna. Jag vet inte. Nej, men jag var ju uppe i Electrical och gjorde en upload. Ja, ja, men en sån historia kan alla hitta på, det är inga problem. Jag tänker bara, du är väldigt duktig på att ta spelet. Nej, det är ju inte. Jo, du har varit med många gånger. Jo, men det var senaste gången som jag vann då, menar du? Ja, men du brukar prata. Men det där är ju inget mer argument. Nej. Som man ska säga värdelös på det så. Vad gör han? Varför är inte du i posten? Nej. Jag har inte varit upp typ två videos nu och så. Jag borde inte det vara dags då? Det är typ samma. Det borde vara dags, eller om. Jag hoppas att det är dags snart. Vänta, vem är det som snackar nu? Det är Julian. Nej, den är före det. Nej, kan vara klar. Olof. Olof, ja. Men det känns ju dumt att anklaga någon nu. För vi är ändå sex pers. Ja, vi är ju väldigt nära. Mm. Ja, vi skippar då. Precis så fick vi ut en imposter med Lucas, så då borde det ju vara rätt lätt för oss att vinna. Då borde det vara easy win. Ja, det är ju bra att ta reda på det, Julian. För det var Julian som frågade, va? Döda dem. Åh, sorry gänget. Jag måste ju kolla också. Nej, kolla. Det är kaos alltså. Du måste gå föran nu. Nu måste du gå föran. Låt han vara bara. Låt han vara. Kör! Nej. Så ja. Så ja. Snyggt. Kom igen. Det är det. Så ja. Vilka var det? Vem var det? Det var jag, Lukas. Nej, det var du. Vem är du? Vem är du? Är det Julian? Nej, det är Julian. Men hallå. Hallå. Hallå, ja. Hallå, eller? Julian, ja. Julian, jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Alltså, nej, nej. Du, alltså, jag tänkte ju, Julian, du spelar ju asbra. Du
lite i slutet där så hörde man att det var du. Men jag tyckte det var hur bra som helst. Och det första jag skriker ut mig, det är shapeshifter! Ja, Lukas. Ja, men hallå. Jag skulle ju... Ah, det är så dumt, ja. Vad fan. Jag skulle bara, alltså i det läget skulle jag bara hålla käften. Nej, jag har inte dödat någon. Det var ju det som var min tanke. Så jag bara, det slår slint i huvudet på mig. Okej. Då ska vi se om jag kan överleva lite den här gången och försöka bidra med någonting. Så, tack. Ja, jag skulle upp till Electrical så ser jag Fregge där. Folk börjar fan bli bra på det spelet alltså. Två stycken. Det är inte Olof. Vem var det jag mötte precis? Jag kan, alltså det var, jag kunde inte se någonting. Så vem var det jag mötte i Shields? Det måste ha varit du, Hurkur. Nej, jag är utanför navigation nu. Jag mötte, alltså jag såg ingenting. Jag bara såg att det var någon som sprang precis. Varför tog du det, Julian? Att det måste ha varit, sprang han förbi eller? Eller vadå? Nej, men jag sprang förbi O2 där. Och sen fortsatte han ner och jag sprang in i navigation och gjorde en task. Och han bara försvann, så jag antar att du måste vara han som sprang ner. Aha. Jag är i den lilla gången emellan. Men är det två döda? Men varför gjorde du, vad gjorde du där i lilla gången? Gjorde du något task däremellan eller bara? Jag kommer faktiskt inte ihåg. För du bara försvann där ett tag. Ja. Ja. Jag har ingen task där borta heller. I vilken lilla gång? Men, alltså precis utanför navigation. Du bara sprang där utan något task eller någonting? Ja, jag vet inte om jag kikar på någon eller vet fan. Jag kommer inte, alltså på riktigt nu så kommer jag inte ihåg. Jag är trött efter golfen alltså. Ja, det är fortfarande lite skumt. Ja, jag fattar det alltså. Ja, men jag tror på honom. Faktiskt. Mm, jag gör också det. Jag vill bara veta vem det var jag mötte i Shields. Olof är mutad, jag vet inte. Nej, det är inte. Ja, det är inte han då. Ja. Jag var inne och glömde ta bort. Jag skulle jag vet, är det ingen som kan erkänna att de sprang förbi Lidney Shields? Det är väl imposter då ju. Jo, men... Det är ingen sus att springa. Varför skulle man springa? Det är ingen sus. Jag bara att jag vill veta för jag inte såg vem det var. Ja. För då kan jag ju veta att den kom från andra hållet. På det sättet. Det lär ju inte vara Olof. Ja. Det är 8 sekunder. Vi har inget att gå på nu eller? Vad säger Nej, vi? Nej, jag var bara i weapons. Gjorde min test där. Så var jag på väg ner till mina andra test. Jag hade där nere någonstans. Nere till storyt där nere där nätet. Okej, det gick snabbt. Ja, det jag gjorde. Nej, alltså... Ni kommer ihåg när jag har röstat ut hörru innan. Jag har haft rätt typ alla gånger. Vill jag ändå säga. Den här gången, mina kära vänner, så var inte hörru imposter. Jag tror verkligen inte det. Nu följer vi med honom in här. Ska vi se. Det var många som hade det här uppdraget. Okej. Okay. Varför kroppen? Den var precis i admin vid... Fan är det för task där? Det är ju upload och någon mer. The wires. Jag tror the wires. Elias, vilka var vi inne i Electrical? Det var du, jag och... Big Chunk, va? Ja. Ja. Jag var ju också i Electrical. Och du är Electrical. Ja, Julia var där också. Ja, ni... Ja. Vänta lite. Ja, jag bara såg den, för det, jag sprang precis upp. Ja, jag var lite överallt och gjorde tasks. Jag vet att jag och... Vem mer var det som fixade lights? Big Chunk, jag, va? Ja, ja, det var jag. Och sen efter det så sprang jag upp dit och där låg den direkt. Ja, det är inte Luka som har mördat i alla fall, för jag sprang med han hela vägen. Ja. Lovi, vad har du varit, sa du? Alltså, jag har varit lite överallt. Jag var vid Medbay och gjorde ett quest där. Sen så var jag också, vet du det... I weapons så där. Vad gjorde du i weapons då? Alltså jag gick ner, vet du det. Jag tror jag gjorde den där asteroid-grejen. Och sen gick jag ner till... Tror du att du gjorde asteroid-grejen? Nej, men jag gjorde den. Det minns man ju om man skjuter, tänker jag. Ja, men det är ju det. Jag sköt den. Lukas, vart kom du ifrån? Jag ner. Nej, men jag har gjort cafeteria. Och så har jag sprungit ner. Jag har varit med Electrical och kopplat. Så jag sprang förbi admin på vägen. Nej, men alltså nu har jag varit i Electrical. Men jag får komma dit så sprang jag förbi.
Okay. Men det var ju liksom, det var ju så pass tidigt. Jag var ju med och du inte sussar honom. Det känns ju bara som att ni två. Vad är det för sus? Ja, men du, nej, början, när du inte jag kan säga så här. Jag kan säga så här. Jag skulle aldrig jag hör på Elias just nu att han pratar trovärdigt. Jag har ju satt hit honom typ 7 gånger. Ja, jag tycker han verkar trovärdig. Jag är inte helt säker. Ja. Åh, eller? Han är ju duktig. Twitch Erik. Tack som fan. Men in. Okej. Ingen som har hänt här nere. Ja, du har uppdrag. Okej. Då ska vi se. Vänta, jag tror jag såg Love komma upp i väntan precis. Va? När det var reportat. Ja. Ja, men vänta lite. Jag såg ju den som döda. Men jag var ju lite för stressad med reporta, så jag såg ju inte vem det var. Va? Alltså jag är 99%. Men vart låg den först? Jag är så dum. Nej, va? På väntan i Electrical såg jag hur någon av er dog. Och sen stod ju den som mördade precis bredvid. Jag såg ju människa mördad. Det var något så här orange, persika, någon av de två. Det är inte Lucas eller Big Chunk. Men Julian. Ja. Du var ju precis i O2. Du gick från, jag gjorde uppdrag i O2. Precis, ja. Och sen sprang jag direkt ner till Electrical för min sista quest. Ja, men längst du, upp till vänster. Aldrig att du har kommit hit så snabbt. Men vem har du som vänta? Och sen så stängde Sören. Ja, det var den döda. Jo, det var Lovi som väntade. Jag såg han komma upp, jag satt i kamerorna. Va? Garanterat, jag hanser. Ja, men det är ju antingen Lovi eller Svelin. Jag vet inte vem. Jag är stressad. Jag bara reportade. Men vänta, du, Julian, du reportade i Electrical. Så... Ja, på väntan. Personen var precis på väg ner i väntan. Och hade precis stängt dörren, så jag fick dörren stängd bakom mig. Och så ser jag personen, men jag är för stressad så jag bara reportar. Utan att tänka på vem det var. Kakelsättan, tack. Åh, det är ju så dumt. Vänta, var skulle du mig vänta, Big Chunk? Du kom upp i Devin Navigation. Inne vi... Lovi, alltså grejerna innan när du svarar det här med att du har skjutit. Jag har 20 sekunder. Ja, helvete. Jag röstar på Lovi. Det måste ha varit Svelin. Alltså, jag tror det ganska säkert. Jag var inte ens i närheten. Jag vet att jag och Big Chunk var nere. Ja, men jag tror det alltså på färgerna. Jag bara går på det. Ja, det förstår jag verkligen. Det är Lovi. Det är Lovi. Jag är ganska säker. Varför röstar de på mig? Va? Ja, han var. Okej, vänta lite här nu. Julian, jag litar på dig. Spring. Vi måste ta ett möte efter det här. 653, Lukas, 16, snabbt. Jag tror vi måste ta ett möte, va, innan det händer någonting. Det är för... Jag tänker bara, just som det ser ut nu, hur är status? Det är ju ganska... Ja, det är emot mig. Nej, men jag tänker bara status nu. Det är ganska många uppdrag kvar, vi är 4 stycken. Om imposten dödar nu så är det klart, eller? Nej, det är inte klart. Det måste vara liksom 50-50 om det är klart. Ja, just det. Alltså, så där måste hinna döda två... Är det två stycken? Ja, två stycken. Vem röstade på Lovi förra? Jag. Ja. Jag. Bra. Det vet jag att Lukas är. Ja, jag röstade ju på Svelin, för att jag tror det bara på färgen. Men, ja, men det var inte jag. Jag var borta i kafeteria. Jag skulle precis springa över. För jag var med Big Chunk. Han sprang mot Electrical, tror jag att det var. Och jag sprang uppåt mot kafeteria. Vart var kroppen? När du hittade den förra rundan. Den var ju precis på väntan i Electrical med imposten på den. Nej, okay, men jag bara reportade i panik, så jag tänkte inte på den. Var...
Nej, men då förstår jag ändå. Alltså, Julian, jag blir så besviken om det är du nu alltså. Nej, det är inte jag. Men jag är besviken på mig själv för att jag inte kunde se vem det var. Jag var stressad. Jag tror inte heller att det är Julian. Big Chunk, alltså, du får prata nu. Ah, jag har ingen aning om det. Alltså, jag tror inte heller att det är Julian. Så vi kan rösta ut någon nytt nu. Och är inte den så kan vi trycka på knappen igen och rösta ut den till. Mm. Eller då, vem var det som klickade på? Lukas kan inte klicka på knappen. Men då får någon av oss andra bara göra. Ja, och sker det då en typ reactor meltdown eller så måste vi gå i den och då kan infosen just det. Mm. Ja, vi kan inte rösta fel heller. Men jag tror fortfarande Svelin, men jag vet inte. Jag förstår det, men ni får rösta på vad ni vill, men jag vet att det inte är Julian. Det är jag ganska säker på, för han gjorde comment task. Ja, men är det Big... Jag vet inte, Big Chunk... Men jag tror ju Svelin fortfarande. Jag gör det. Jag kanske är dum, men jag röstar. Jag vet. Nej! Nej! Jag visste det! Det är ju för fan! Det var bra. Yeah. Nice. Var det det jag såg? Ja, det var mig. Det såg ju fan vad panik. Åh, herregud, det var. Jag försökte lura som att säga, okej, jag ska inte blama dig det första jag gör. För då kommer alla fatta att det är jag sen. Så jag bara såhär, okej, jag måste se att du är safe på något sätt. Jag började se mig av panik när jag bara gick fram och bort. Alltså, jag tänkte inte på det. Nej, jag tänkte såhär, åh helvete, inte Julian också. Han kommer vara på mig så jävla hårt nu. Nej. Okej, kan du... Okej, jag har varit i kafeteria, jag har gjort den. Jag blåst löv. Kan det vara smart att vara med Staxen ett tag liksom? Jag blåser löv. Och nu springer jag till admin och kör. Jag måste bara ha en plan innan jag börjar. Download. Vi är alltså i weapons. Jag blåser löv. Nej, jag har inte blåst löv. I kafeterian har jag blåst löv. Eller tömt soporna, så får det bli. Och sen har jag blåst löv i... Okej. Jag vill bara veta, vad gjorde Lovi och Fregge? För ni såg ju typ still. Men jag var hämta mat. Jag var på soa och jag ska äta så jag ska typ dra nu. Jag var och hämtade mat. Det har inte hänt någonting. Båda skulle äta. Inte en enda person hade. Okej. Ja, men då vet jag vad som är något missnä. Ja, det är bara kött och task. Inte... Alltså. Ja, jag ska dra. Du drar nu. Okej. Ha det gött. Jag hade felberäknat. Okej, okay. Ha det gött. Ha det gött. Hej då. Vi har implanterat en teori hos er innan vi röstar vidare. Låt höra. Att jag tror att Hurikura har tagit åt sig nu att inte döda för snabbt. Du säger. Du har varit som i svans alltså. Ja, jag vet. Ända från reactor bort till admin har du varit. Och jag tror att du försöker få något, jag vet inte själv. För, alltså, jag vet står det helt med dig här, Lin. Nej, men vadå? Jag säger bara det, jag tror att du inte försöker döda någon. Ja, det är så jävla. Alltså, han hade lyssnat på Lin alltså. Nej, men du är så himla mystisk. Varför ska jag prata där? Jag bara, han är inte jävla. Kan inte säga emot det. Ja, okej. Klämp. Staxen. Ja, men vänta lite här nu. Lukas, gör någonting för fan. Spring åt rätt håll åtminstone. Fan vad jag är dålig nu. Alltså ärligt talat. Jag har kopplat. Det är hälften av uppdragen. Okej, vi springer häråt.
Vad är det? Vad är det sättet? Jag såg precis när han hoppade ner i venten i Medbay. Vem då? Jag såg inte vem det var. Alltså, fan, jag hann inte se färgen eller någonting. Jag såg bara väntan hoppa ner. Jag var i Electrical med några. Jag kommer inte ihåg vilka. Ja. Mm, jag har också varit i Electrical. Okay. Ja, men jag vet vilka... att Lukas var fler nu mot slutet i alla fall. Han gjorde bensingrejen eller vad heter. Vilka är det som har varit där uppe då? Vem var på Kems? Ja, vem var på Kems? Det är Hurkur. Du borde ju sett någon gå in i Medbay. Nej. Okay. Men det kan ju också vara så att någon kom från Storage Electrical Medbay, alltså så här och vänta tillbaka typ. Jag har inte sett någonting. Så den kanske inte har gått ut ur Medbay någon gång. Mm. Men om du inte såg vem det var, varför klickade du på röd knapp? Ja, för att någon kanske har sett någonting. Eller någon hoppade in i Electrical eller något. Jag såg någon vänta från Medbay liksom. Jag är precis utanför Electrical dock. Och ingen är där. Om du är security, man kan ju vänta mellan de tre. Och du inte såg någon, det var ju ganska... Ja, men jag sitter fortfarande på Kems. Det är allt jag har att säga. Mm. Varför gör du inte... Har du gjort klart alla? Ja, jag är klar med allt. Eller, jag väntar på, du vet, den Medbay... Nej, det väntar. Ja, det såg jag faktiskt han göra. Det kan jag... Okay. Han gjorde det precis i början av rundan. Med mig. Men, jag vet, jag är alltid sys på Hurry. Olof, jag är mer skumt. Hurry, har det varit admin? Inte denna rundan. Jag tycker det blir så... Ja, jag vet du inte. Du är ju klar med allt utom en. Hallå, Staxen då? Vad har han gjort? Vad jag har gjort? Ja. Alltså hela rundan eller bara den här? Ja, nu precis. Men vi har ju cardswipare. Elias, vad var det precis. Du sa? Har du gjort Fixing Wires? Har du gjort det? Nej. Eller jag tror inte det. Vem röstar på mig ens? Ja, men, Elias, varför är du så jävla skum? Men vadå? Ja, du är jättekonstig. Vad är det? Jag försöker bara ta det lugnt för alla klagar på mig hela tiden. Alla klagar. Okej, nu får vi gå för den. Nu är det dags att gå för den. Fan, det går för långsamt. Simonsson. Nu måste vi klippa någon nu. Jag heter Olof Todd under Electrical och från admin sprang ju Staxen och Olof, vad jag kunde säga. Lukas. Lurka. Så mycket Julian utanför admin. Att jag var ju suspekt på Olof, så okay. Jag vet inte om han ska döda någon. Lukas. Det var jag som röstade på honom också. Ja, vad är det Elias? Du har varit jävligt tyst. Och så vill jag bara, vart kom du? För du sprang in i... Okej, det här är ju klassiskt. Det här är ju klassiskt nej, Elias som vände på dig för att vi... Eller? Va? Vänta lite här nu Lukas. Vad fan, du blir jätte... Alla taggar ut direkt. Nej. Ja, kolla. Jag tror det är Lukas. Nej, jag tror att du hör dig och Staxen just nu. Nej, nu får inte jag fel. Vänta, chilla nu. Okej, Elias, vi tar det här gång för dem. Ja, en simpel fråga. Simpel fråga. Ja. För du sprang in i reaktor sista nu. När det var larm. Ja. Ja, vart ifrån kom du då? Upper eller lower? Jag kom från upper. Okej. Mm. Vad var det task då? Har du gjort Fixing Wires? Jag har gjort Fixing Wires, ja. Okej, rösta ut Lukas. Rösta utan. Vadå? Nej, vadå? Jag förstår inte. Ja, men jag har gjort det. Eller vadå? Rösta inte ut. Jag har gjort det. Rösta inte ut. Ja, precis. Alltså, om vi har fel, om vi har fel. Nej, men jag har gjort det. Hallå, Lukas. Varför Lukas? Jag har gjort Fixing Wires. Rösta på Lukas. Jag vill rösta på Lukas. Rösta inte. Nej, nu är ni fel. Lyssna. Jag förstår inte. Om vi har fel och de double killar så förlorar vi. Så det sämsta vi kan göra just nu det är att rösta på Lukas. Nej, men jag lovar det inte jag. Han säger att han inte fixar. Om det är fel, du kan lika gärna vara impostor. Ja, men okej, jag bara säga en sak. Är det inte oftast när Lukas är crew, då kan han slänga ut lite, jag tror det är den, så fort han är nej, så kan vet du vad, hur många gånger har inte jag sagt att Elias, fattar ni inte att Elias blåser det nu, jag lovar. Ja, men då tar vi Staxen sen, men det är Lukas. Ja, jag röstar på Elias.
Nej, du sa Lucia. Nej. Men är ni om lov. Elias, jag är med dig. Vi skakar hand. Elias, ja, vi skakar hand. Okej, nu får det fan gå undan här alltså. Ja. Vem var det som sprang in i Medbay? Nej. Vi borde inte skippa. Eller vi borde bara. Vem var det som sprang in? Vänta lite. Alla vi att Staxen sprang själv över kroppen och sen bara vänta. Svumlade vi var upp Lukas där. Nej men vänta lite här nu. Det är inte jag. Får jag bara säga en grej? Vem är det som springer in i Medbay när sabotaget går i reaktor? Vem är det som springer in i Medbay? Jag var inte jag alls. Men Jorgen, vad säger du? Nej men jag sa att förra rundan när jag reportade kroppen så var det Staxen och Olof sprang från admin tillsammans mot reactor meltdownen och under electrical så låg ju kroppen död. Och då har ju alla helt plötsligt gått in på att det ska vara Lukas och någon här längre och så bara försvann hela den där konversionen. Nej, men, jag tror att det kan ha varit Staxen som hoppar ner och väntar. Ja, men det sämsta vi kan göra just nu det är att rösta ut. Ja, men, vi har ju fan en task kvar. Vem har task kvar? Jag har gjort alla mina. Ja, då är det Ola från Big Chunk. Gör den direkt och så vinner vi. Ja, men det är Lukas. Han säger att han har gjort Fixing Wires. Då är det han. Men ingen annan. Vad är det som gör att det är jag bara för att jag har gjort Fixing Wires? Jo, för att det finns kommentar. Och det finns två kommentar som alla crew members har. Och det är Admin Swipe och Fixing Wires. Har alla Admin Swipe och du säger att du har Fixing Wires? Jag har gjort. Jag har dratt i den. Ja, eller... Men du har ju båda då. Alltså jag säger nej men vadå båda? Vad fan snackar de? Nej, ja, nej, det är inte jag, det är inte jag. Luger, Lukas. Nej, sluta nu. Ja, jag sprasar mig på. Chilla nu. Ingen beef här nu. Bara gör era... Det är en task. Okej, jag har en task kvar. Softa här nu. Skippa bara. Rösta aldrig på 7 alltså. Okej, nu får det fan gå undan alltså. Vem var det? Fan, Lukas! Sa ju det! Det var jag som hade task, jag någon undrar, när jag var bara lite seg. Lucka. Men hur fan kommer det sig? Jaha, var det de döda som inte hade task kvar? Det var Olof som... Ja, det var jag som hade task kvar. Fan, Julian, helvete vad dumt det där blev. Det var Staxen, va? Ja, jag ska dra nu. Det var det Staxen? Ja, men jag är så dålig. Staxen, vad svart... Jag försökte ju... För det första skapa en story, men jag fick aldrig ett bra läge att mörda någon jävel. Nej, okej. Orkar inte. Jag tror fan vi är typ klara alltså. Fan, jag gjorde inte bra ifrån mig idag alltså som imposter. Äntligen får chansen och så fuckar jag upp alltihop. Men bra spelat, hörni. Ha det så bra. Det var kul. Tack alla som har kollat också. Hej på er.